Och sen läraren, hon bara, men du kan ju inte bli förbannad, Musa. Varför ska du bli arg? Yep. Varför jag ska bli arg? Yep. Vet du vad ordet står för? Det är 2021. Slå upp Google. Under 2020 fick rörelsen Black Lives Matter stor uppmärksamhet efter att George Floyd dödades av poliser i USA. Det följdes av protester runt om i världen och inte minst sagt på sociala medier. Men när Black Lives Matter-rörelsen ändrat sättet vi ser på rasism eller var folks engagemang i somras bara en trend? Välkomna! Första påståendet. Jag delade videon på George Floyd. 3, 2, 1. Okej. Vi börjar med ja-sidan. Varför? Av just den anledningen att oavsett hur barbariskt det var, oavsett hur traumatiserande det må ha varit för folk att se, så var det ändå en verklighet som behövde delas. Nej, men alltså, jag brukar inte dela saker så mycket på sociala medier. Sådär. Men det var så här, när jag såg George Floyd, alltså, jag tänkte bara att skjuta någon sådär, det kan hända i stunden. Men att ha ditt knä på någons hals i 9 minuter, alltså, någonting måste vara fel där uppe. Och det var speciellt. Queen, du delade inte videon. Nej. Varför? Varför behöver folk se någon dö för att fatta att det är allvarligt? Jag vill inte få de bilderna, videorna skickade till mig, så jag tänker inte dela vidare. Det är för traumatiserande och jobbigt att se för mig själv. Så jag skulle inte... Men tycker du att det är fel att dela videon? Jag tycker det är fel att dela videon, ja. Musa, vad säger du? Jag delade videon på grund av delvis att jag kände att folk behöver se hur allvarligt en person med färg behandlas bara på grund av sin färg. Jag tänker, när jag delar den här videon, jag tänker på alla, hela mitt flöde ska se det, ta del till det. Att de ska kunna få se och upplysa det här att it's enough. Queen, jag förstår vad du menar när du säger att folk behöver inte se det här för folk. Det ska inte behövas att man ska se någon bli mördad på film för att man ska förstå. Vi förstår det här. Men faktum är att alla förstår inte vad som händer. Folk vet inte. Helt ärligt, folk vet inte. Så för vissa människor, det här som hände med George Floyd var det första de har hört om det. Och inte bara det. Alltså, folk försöker normalisera våld mot svarta människor på en så sjuk nivå. När den delades runt så fanns det folk som försökte rättfärdiga. Rättfärdiga hur? Rättfärdiga våldet. Att han dog. Ja, men vad då? Gjorde han motstånd eller? Ja, vad gjorde han? Jag behöver se hela videon. Vad är det för video du behöver se? Det är rakt framför dig. En man ligger där och kvävs till döds. Den vita majoriteten reagerar kanske inte på samma sätt eller är medvetna om det på samma sätt eller drabbas på samma sätt av det här. Så även om det är chockerande för dem så vill jag att de ska se det. BLM behövs i Sverige på samma sätt som i USA. Kom igen. Okej. Berätta varför. Du håller med. Varför? Det behöver upplysas 100% här i Sverige också. För det händer. Det händer Svarta blir också on-treated här i Sverige också. Men kanske inte lika grov som i USA. Jag tycker att Black Lives Matter behövs i Sverige. Men jag tror inte att det behövs kanske på grund av polisbrutalitet som är fokuset kanske i USA. Utan här i Sverige så är det viss diskriminering, det är rasprofilering. Vi behöver det här för att ta upp den här diskussionen allmänt av afrofobi och rasism. Så jag tror att det behövs här i Sverige, men det behövs på ett annat sätt. Jag håller med båda faktiskt. Jag tror bara att vi svarar på frågan lite olika. Jag tycker 100% Black Lives Matter behövs 1000% i Sverige. Men jag tror också att det behövs på ett annat sätt. Black Lives Matter i USA, som du säger, det fokuserar på polisvåldet. Alltså, i Sverige så har vi inte polisvåld på samma sätt. USA har en historia, typ 400 år av rasism. Det finns inte i Sverige. Sverige hade kolonier och Sverige hade slavar. Men om man kollar på Sverige, vad som hände i landet, då var det så här, det fanns inga svarta i Sverige. Man tog inte slavar till Sverige, man tog slavar till USA och till Syd- och Nordamerika. Men de var fortfarande delaktiga. De var delaktiga. Inte lika mycket som USA. Det var inte lika mycket som USA, men de var fortfarande delaktiga. De har fortfarande ett finger där. Det är något som Sverige måste svara på, men det påverkar inte dagens Sverige lika mycket som USAs slaveri påverkar. Men jag tänker, Queen, vad säger du? För du tyckte att det inte behövdes på samma sätt. Nej, vi behöver Black Lives Matter. Det finns rasprofilering. Det finns också polisbrutalitet. Inte på samma sätt som i USA. Därför tänker jag att det kanske inte behöver lika radikala reformer och whatever det är i Sverige som det behövs i USA. Men Black Lives Matter behövs. Ja. Okej, men har ni fått höra att rasism inte finns i Sverige?
100 gånger. Okej, alla kände igen sig på den. Berätta, ge mig något exempel specifikt. Nej, det är ingen fara. Ge mig något specifikt exempel. Ja, den här attityden som Sverige bara älskar. Att det inte finns färg. Jag ser inga färg. Jag ser ingen skillnad på dig och Oscar. Ser man inte färg så kommer man inte se rasismen. Punkt. Jag fick höra av någon som jag jobbade med. Men alltså, varför ska man snacka om ras och rasism och sånt hela tiden? Om man inte snackade om det hela tiden så skulle det inte vara så stor grej. Bara för att du inte drabbas av det här, bara för att vi inte snackar om det här betyder inte att det inte existerar och att det inte är min dagliga upplevelse. Så att vi inte snackar om det betyder inte att problemet försvinner. Exakt. Jag tänker Musa, när har du fått uppleva det här? Då? Jag spelade fotboll och då min tränare han var så här liksom, han var ja men vänta det var liksom jag och en annan svart kille. Han var vänta, svartingarna ska inte gå in först, vänta låt de andra gå in. Och då jag blev så där, wow, kom igen. Det här är fotboll, vi är jättesmå. Hur ska du jobba? Han bara, men jag gjorde det inte med mening. Han bara, du vet, jag skojar med. Då jag blev så, jag kände mig jätteledsen för jag tänkte, wow, jag är inte värd någonting i det här landet. Men det var då det började klicka in i min hjärna att, damn, it really matters. Det spelar roll. Det kommer spela roll tills jag dör. Liksom. Vad finns det mer för exempel när det har kommit upp? Min första riktiga, ordentliga upplevelse av rasism var nog när jag var ny i Sverige. Och, alltså det här var en busstation i Karlskoga. Lilla Karlskoga. Vi var typ 3 av 5, alltså liksom vi var 1 av 5 svarta familjer eller någonting. Och så var det på gatan, någon vi inte ens känner, jag och min låtsasmamma. Dra tillbaks till ert land, era svartskallar, bla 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 bla. Allt det här, du vet, n-ordet, allting. Och i skolan så fick man ju höra allt från Afrikas barn till Afrikas gardin till alltså allt möjligt. Men hur gammal var du då? Hur gammal är man när man går i 7:an? 7:e klass? Ja, 7:e klassen. Hur fick du det att känna dig? 8:e. Hur kändes det då? Man visste ju att man var annorlunda direkt. Man visste ju att man var annorlunda. Alltså från början. Det är det som är grejen. Det är inte en själv som upplever... Alltså det är inte som att man själv upptäckte det. Liksom, shit, jag är svart, jag är inte som någon annan. Utan för mig, det var någon annan som pekade ut det. Liksom. Det är alltid någon annan som gör dig medveten om din hudfärg. Om det. Det här går tillbaka till förskoleklass, honestly. Man fick inte vara med för att man var svartskalle. Eller så här. Det hände att vi lekte tagen. Och sen så är det min tur då. Och ska jag börja jaga alla. Och då börjar alla skrika liksom, en invandrare. Yeah. Och de tycker att det är jättekul. Jag bara... Det börjar typ så här, det börjar så där när man är ung. Jag kommer ihåg typ... Jag tror vi gick vad heter det? När man är 6 år innan man börjar skolan. 6-årsverksamheten. Ja, exakt. Den där. Och det var så här, typ, han färgar av sig. Och såna där grejer. Den där, och sen typ när jag blev lite äldre, kanske gick i typ så här 3 eller något sånt där. Jag blev kallad n-ordet av äldre så här, killar. Och det är som du säger, man märker inte att man är svart själv. Nej. Andra säger det till en. Ja. För jag tänkte, vad är skillnaden mellan mig och dig? I gymnasiet, jag gick 1:an då. Då var det också så där. Den här tjejen, hon hade chokladbollar. Nej. Och jag bara, alltså hon bara, men det heter ju egentligen. Jag bara, så det gör det. Really? Och sen läraren, hon bara, men du kan ju inte bli förbannad, Musa. Varför ska du bli arg? Yep. Varför jag ska bli arg? Yep. Vet du vad ordet står för? Jag tror inte folk förstår hur mycket ordet kan sätta på en. Nej. Jag tror inte folk vet att man går med den här klumpen och man känner någonting är fel på mig. Alltså, Det är helt sjukt. Alltså. Det Och är läraren, det. det sjukaste var att läraren också entertainade snacket. Hon höll med eleven. Det är Och man därför normaliserar det är det. där man bygger upp den här grunden också. folk lägger rasistiska kommentarer och sen försöker säga men om jag var rasist så skulle jag inte kunna... Jag har hört det här från folk. Jag skulle ju inte kunna jobba med mina kollegor. Om jag var rasist, jag skulle ju inte kunna göra det här och det här. Folk måste förstå att rasism i sig är ett spektrum. Det är inte någonting som du antingen är eller inte. Du kan vara allierad ena minuten och vara icke-allierad nästa minut. Det finns vardagsrasism, det finns institutionaliserad rasism. Alltså rasism kommer i så många olika former. Och jag tror att det är det som vi inte har riktigt förstått i Sverige. Och vi börjar smyga in på det, men det tar mig in på nästa. Jag har blivit ovän med någon på grund av Black Lives Matter. Kör! Okej, alltså det är många ovänner här. Nej, men okej, berätta. Jag tänker, eller vet du vad? Vi börjar med Solomon. Alltså alla mina vänner har nog med Black Lives Matter. Jag försöker tänka, men jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte jag rör mig nog inte i kretsar som
är emot Black Lives Matter. Jag tror det är det. Men vet du, Queen, du har blivit ovän med någon. Ja. Alltså Du behöver folk inte tar sig, namedroppa. nej, men folk tar sig friheten att liksom slide in the DM så vill jag ha diskussioner. De tror att det är liksom free, ta min tid att sitta och diskutera om literally mina rättigheter. Jag tror att det är tänkt. Ja. Folk skriver till mig, de bara, vad tycker du om det här? Fast jag tycker faktiskt, men sen så här, du kan inte tycka någonting för du förstår Vad inte. kul för dig att du tycker så. Vad kul att du tycker why are så. you Keep your coming to opinion me? for yourself. I'm not Thank you. interested. Thank you. Så ja, jag har definitivt avföljt människor, inte pratat med dem just nu, because of deras åsikter om BLM. Det var min good friend. Alltså, liksom, det var så här, han kommer inte förstå all min smärta. Men det här kommer i alla fall ge andra av hans följare en inblick på okej, vad är det just en svart person går igenom just nu? Vad händer runt om världen? Hur tar jag mig kring det? Hur lär jag mig? Hur ska jag använda det för att informera andra? Och han bara, men jag tycker inte jag ska dela det här. Det här angår inte mig ju. Det är ju liksom, jag tycker självklart det är synd om det som hänt. Men det angår ju inte mig, Musa. Vad ska jag göra åt saken? Så ni hade den diskussionen med varandra? Ja, och jag blev så här, nej, jag kan inte vara vän med dig. Det handlar inte, det är inte bara om mig. Det här handlar om en hel nation, alltså om en hel folkgrupp. Liksom, vi alla, liksom, varför? Alltså, ja, allmänt över rasistiska saker så har man ju kapat av kontakten med människor. Finns det någon specifik ställe du har i huvudet? Yes. But we're not name dropping. Nej, men under Black Lives Matter, mitt största problem med väldigt många människor var att helt plötsligt så var det för mycket fokus på Black Lives Matter och svarta människor specifikt enligt dem. Men varför pratar vi inte om det här ämnet då? Men om du verkligen bryr dig om människor och deras rättigheter, varför pratar du inte om det och det och det och det? But, I'm sorry, men det här samtalet som jag vill ha idag handlar om Black Lives Matter. Det handlar om svarta människor, det handlar om mig, det handlar om människor som ser ut som mig och det vi utsätts för. Du brukar knappt bry dig om det som händer i Libyen, om det som händer i Kina, om det som händer i Syrien. Men helt plötsligt är det, varför pratar du inte om det här då? Varför pratar du inte om det här då? If you're that passionate about this issue, varför lägger inte du ut om det? Och där går vi vidare till nästa påstående. Jag dömde personer som inte delade något under Black Lives Matter i somras. Okej, du Nej. Förlåt. Solomon, du är ensam igen. Alltså. Igen. Men vet du vad, vi börjar med ja-sidan nu. Okej, men ni dömde någon. Varför? För det är jätteviktigt. Det är ett ämne man behöver ta upp. Det är någonting som alltså liksom för mig det är en självklarhet. Det är någonting du bör dela, göra, ta information och försöka läsa dig till. Det är bara för mig, det är en självklarhet. Det finns ingen ursäkt du kan slingra ur. Att dela på din story, det är minimum, okej? Ett knapptryck liksom. Ja, men samtidigt, typ, alltså, mina svarta systrar och bröder, jag kan fatta, det är jobbigt att se de här grejerna. Man blir drained, alltså, av att ständigt behöva prata om det här, you know? Men Solomon, du håller inte med? Jag håller inte med. Du håller inte med? Blackout Tuesday, bilden. Jag delade inte bilden. Och det var inte för att jag inte brydde mig. Det var för att det var för mycket hype. Och inte tillräckligt. Det svarade inte, det löste ingenting. Så därför, det var min anledning. Och så därför, ifall jag kollar på någon annan som inte heller kanske delar någonting. Jag vet inte vad deras anledning är. Så att ifall man inte... Jag deltog, jag gick på protesten, allt sånt här. Jag deltog för jag tyckte det var väldigt viktigt för mig personligen. Men om du ändå är någon som du känner, varför döma den när du kan prata med den? Jag vill inte döma för mycket, men samtidigt jag skulle hellre se en svart skärm när jag öppnar någons Insta idag så att jag ser ett tecken på någon form av allyship än att se noll. Facts. Det är nästa påstående. Det är nästa. Så vi kör på den bara. Vad säger ni? Den svarta rutan som folk delade under Blackout Tuesday var meningslös. Håller ni med? Solomon. Solomons Jag är en fritänkare. Alltså. Jag vill veta varför. Berätta. För, okej, om vi nu, vad är det, 8 månader sedan det här hände. Säg till mig, jag har en fråga till er alla. Vad har den svarta skärmen uppnått? Den har gett awareness. Den har spridit awareness. Nej. Jo. Yeah. Det har den. Den har visat. Folk har sett. Därefter har folk kunnat ta och lära sig. Liksom har den gått runt, då gör det så mer att folk ser. Folk som inte har delat den ser och därefter, där kan du ta och lära dig och där får du mer information. Om du inte delar någonting, vad lär man sig då? Jack. Den här svarta bilden lades ut under protesterna. Okay? Det var på alla nyheter hela tiden.
demonstrationer. Riots här, de bränner bilar där. Okay? Det är vad som drog uppmärksamhet. Det är det alla såg. Det är det som drog... Att folk var ute i gatorna och protesterade mot det här. Det är vad som drog uppmärksamhet mot det här. Den här svarta bilden, jag tror inte att den gjorde någonting för att folk skulle få mer eller mindre awareness eller att de skulle lägga mer uppmärksamhet mot Black Lives Matter. Det blev en trend, folk hoppade på den. Många som hoppade på den hade dåliga intentions. De la ut den för att det var det trendiga. Var är de idag? Exakt. Var är de idag? De är borta. De bryr sig inte om den här frågan längre. Den här rutan, kanske för några det är ingenting, men för mig det är jättemycket. För det visar... Förlåt, kan jag också tillägga? Fast jag vill inte se dig bara lägga ut en liten svart skärm och sen ha lite andra åsikter utanför. Såg ni någon lägga upp en svart ruta som ni vet är lite smygrassig sådär? Eller? 100%, eller? 100%! Såg inte det? Personligen nej, men mitt problem är liksom influencers och stora företag som kanske la ut det bara för att ha kvar sina följare. Det roliga är, hade Black Lives Matter kostat... Jag hade inte sett några influencers. Exakt. Jag hade inte sett fotbollslag lägga Black Lives Matter på sina tröjor. Folk tjänar på Black Lives Matter. Ja, det är det. De här influencers... Hur då? Lyssna, de här influencers de bidrar inte till Black Lives Matter. Black Lives Matter bidrar till dem. Att de lägger ut den här Black Lives Matter-bilden, att de delar det här. Det här är så här... Folk säger, de här bryr sig. Jag vill följa dig. Which is why jag kan inte heller 100% döma de som inte la ut det. För att så många människor la ut det av en felaktig skäl. Och jag vet inte, någon som kanske inte la ut det har väldigt svåra diskussioner bakom stängda dörrar. Så jag vill inte döma för mycket. Det här med att vissa har sina anledningar till att dela. Obviously, folk vinner på det. Men alltså, någonting är något. Utveckling åt rätt håll. Vita personer förväntade sig att jag skulle lära dem allt om rasism under Black Lives Matter. Okej, alla ni enade. Inte bara under Black Lives Matter, förlåt. Men bara allmänt. Hela livet. Varje dag. Hur menar du? Berätta. Varje dag. Till exempel, om vi går tillbaka till det där med chokladbollen. N-ordet. Ja, jag hade en upplevelse med N-ordet, alltså chokladbollarna, för inte så länge sedan. Och så satt jag liksom bara där i den stunden och bara, men vet du inte varför du inte får säga det? Alltså någonting så enkelt som, alltså varför man inte får kalla N-ordet, alltså liksom chokladbollar för N-ordet. Vet du inte varför du inte får säga det? And the person was like, nej, kan inte du berätta det för mig? Det är 2021. Slå upp Google. Jag tänker inte... För att, och så hamnar man i såna här diskussioner där min upplevelse, där min historia, där vem jag är som person och det jag går igenom blir roliga debatter för folk. Det är inte vår uppgift att berätta. Liksom. Som när jag ska söka jobb eller söka om något viktigt till något skolprojekt. Jag googlar upp och kollar, hittar information, lägger in det. Så får du också göra. Jag har varit svart historielärare, jag har varit pedagog, jag har varit psykolog. Och jag har också haft literally föreläsning åt min klass om varför man inte ska säga N-ordet. Jag har stått framför min klass i högstadiet. Min helvita klass. Då ska, men Queen, kan inte du bara komma och berätta lite grann varför om så här N-ordet och låtar. Och så skulle jag sitta där och prata framför hela klassen. Det är ångest, det är stress, man ska veta allt det här. Man kan inte snacka för en hel folkgrupp. Alltså, många tror att bara för att man är svart så är man någon svart historiker och kan allting. Alltså, liksom, förstår du? Man vet hur det känns. Man vet hur det känns och man vet vad som är viktigt för en själv. Men man vet inte allting. Vi kan inte ge en historielektion i hur 500 år har sett ut och varför vi har kommit hit idag. Tack så mycket. Och det är tyvärr allt vi hinner idag. Och tack till alla som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra andra avsnitt. Och vill ni bara lyssna, då hittar oss där poddar finns. Ha det bra. Hej då!